Adam Lundqvist, hur är läget? Det är bra, mycket bra. Du var borta senaste matchen, åkte på en hjärnskakning där. Hur är status på den nu? Den är borta. Vi tror efterhand här att det egentligen var nacken som fick största smällen. Så jag känner av huvudet lite efter matchen mot Gävle. Men sen vilade jag någon dag där och vi tror faktiskt att redan då gick hjärnskakningen bort. Och jag hade väldigt mycket spänningshuvudvärk som tog över smärtan. Men nu har det börjat släppa och nacken börjar må bra igen, så att det är lugnt. Så nu är det full träning som gäller och fokus Malmö på lördag? Absolut. Senaste matchen då när du inte var med var ingen rolig match. Vi förlorade mot Örebro med 5-1. Hur upplever du den matchen som ser den på TV, antar jag? Jag tycker vi börjar väl lite knackigt. Vi får ju 2 insläppta mål efter 10 minuter och det är väldigt svårt att resa sig efter en sån start. Det är få lag som klarar det. Men jag tycker vi jobbar oss in i matchen mer och mer och sen får vi ändå in 2-1 där och då känns det som att vi har bett på dem igen. Men så får de ett, sen gör han forwarden i Örebro ett riktigt snyggt mål och det blir liksom nästan lite pricken över iet där över en riktigt dålig afton. Så att vi mycket otur och så tycker jag väl att de 2 målen som kommer efter det är väl kontringsmål som de får efter att vi försöker forcera in mål. Så att 5-1 kanske är lite i överdrift, tycker jag. Resultat spelmässigt var de inte så mycket bättre än oss, men så är det, var mycket otur. Hur tänker du när du sitter hemma i soffan och tittar på detta och inte kan vara med och påverka och ser att det rasar samman? Jag lider med. Alltså, det var ju inte riktigt. Man såg det. Det var otur redan från första sparken. Och jag lider verkligen med någon som spelar. Och man känner sig ju fel liksom, att man sitter hemma vid soffan. Man vill egentligen bara vara där. Man vill vara på plats. Man vill, om man inte kan spela så vill man i alla fall kunna vara där och stötta. Så att, jag försökte höra av mig lite till några i laget efter matchen. Och i alla fall att visa att jag såg matchen och sådär. Så att, det är jobbigt här. Mm. Efter den matchen då så sa Ingesson att det var analys som gällde och självrannsakan och så vidare. Hur har ni snackat i laget efter den här matchen? Det var väl exakt som han säger. Det är väl bara att glömma bort den. Försöka gå vidare. Och det är en ny match på lördag nu. Vi fick ett litet break från fotbollen över helgen så vi fick chans att vila lite och komma tillbaka på bättre humör. Och sen har vi har 3 matcher nu som är ruskigt viktiga för att vi ska kunna sluta där vi vill då, så högt upp som möjligt och kunna få kvala till Europa nästa år. Så att vi har väl, vad kan man säga, rannsakat oss själva, gått in, kavlat bort fotbollen ett tag och nu när vi kommer tillbaka igår så hade vi lite tennisturnering och verkligen laddat om. Så att nu är det bra att gå i gruppen igen faktiskt. Hur ser du då på matchen mot Malmö på lördag? Vad krävs av Elfsborg för att plocka 3 poäng där? Att vi går ut och så tror vi på vårt spel och så att vi är noggranna. Och att vi undviker lite sådana här, att vi inte försöker utmana så mycket vårt öde i vårt spel. Det går inte i början framförallt eftersom Malmö är ett så pass skickligt lag. Så att gör vi ett misstag mot dem så utnyttjar de det. Så att hålla det enkelt men samtidigt tro på oss själva. Vi har ett bra grundspel, vi är otroligt bra på att trilla boll. Jag tycker vi ska göra det och sen försöka bli mer effektiva i anfallsspelet och göra mål på våra chanser.